Thomas, välj. Dags. Yes. Det är dags. Now is the time. Så. Varmt välkomna allihopa. Och jag menar verkligen allihopa. Jag har varit ute och förenat mig med en del av er ute i kön. Sorry att det tog ett tag. Men jag tror faktiskt att de flesta är inne nu. Det är en stor glädje för oss att kunna fortsätta med den här så kallade investordialogen här på Kina Teatern. Första gången vi är här. Jag tycker det är en behaglig lokal. Hoppas att ni kommer att uppskatta den också. Och Johan och jag ska göra vårt bästa på att svara på frågor. Och det gör vi naturligtvis under ledarskapet av vår informationsdirektör, Viveka. Tackar. Varmt, varmt välkomna allihopa. Det är otroligt roligt att se att så många aktieägare är här idag. Och vi har också både aktieägare och andra som följer oss digitalt. Så det kan vara bra att komma ihåg. Och ni som följer oss digitalt, ni är så varmt välkomna också. Vi har nu ungefär 45 minuter där vi har en frågestund då tillsammans med Jakob Wallenberg och Johan Forsell. Och det är fritt fram att ställa vilken fråga man vill. Om man vill ställa en fråga, då höjer man sin hand och så kommer det en av våra mikrofonvärdar, en investorkollega. Och säg gärna ditt namn när du ställer din fråga och sen så svarar Jakob eller Johan. Och medans ni funderar på den fråga ni ska ställa så tänkte jag att jag smyger igång lite. Och sen brukar det alltid vara hög aktivitet här. Så att, men jag tänkte både till Jakob och till Johan. Vi har ju ett väldigt speciellt år bakom oss. Det är också ett år där vi tidigare har en värld som har präglats av pandemin. Sen under förra året krig i vårt närområde i Europa. Störningar i leverantörskedjor, inflation för första gången på väldigt länge. Jakob, hur ser du på omvärlden? Ja, jag skulle vilja omedelbart bryta lite grann mot manuset och rikta mig till direkt in i kameran till alla de som deltar digitalt och säga vad roligt att ni gör det. Och vi ska försöka uppmärksamma er också. Jag tycker det är väl två saker som går igenom mitt huvud när man tänker på egentligen de tre år vi har varit igenom. Dels att vi lever i en mycket mer komplicerad värld idag än vad vi faktiskt... Vad vi alla som är här i rummet idag och som är med digitalt har vant oss vid sen egentligen 50-talet och framåt. Globalisering, frihandel som Sverige är så beroende av. Allt det här har liksom uppmuntrats och det har skapats bästa möjliga förutsättningar för företagande. Och så kommer då alla dessa utmaningar som du pekade på i kombination, ska jag säga, med geopolitiken och i kombination med teknisk utveckling. Artificiell intelligens, digitalisering, kan gå in mera på det sen. Det leder till att det är svårare att driva bolag. Det är mer utmanande. Och jag ska stanna där och bara säga att det som har imponerat på mig, det är hur företagen i våran portfölj, hur de har kunnat förhålla sig till de här snabba förändringarna och faktiskt fortsätta att leverera bra resultat, både försäljning, utveckling av sina produkter och hålla i kostnader. Det gör man inte om man inte har tänkt igenom noggrant hur man driver ett företag. Så det är jag naturligtvis och säkert Johan också väldigt glad över. Mm. Och då för att knyta an Johan, som utifrån ett företags- och företagar-näringslivsperspektiv, är det så att säga... Ska man vara pessimist, optimist och hur agerar både investor och också våra företag under de här omständigheterna?
Ja, det är en som du vet en väldigt svår fråga att svara på, men som Jakob säger så ser vi väldigt många utmaningar där ute, och både Vivica och Jakob har nämnt en del utav dem. En annan stor som de inte nämnde, det är ju den svåra situation som centralbanker runt om i världen sitter i nu. Man måste helt enkelt få ner inflationen, men man måste göra det utan att knäcka ekonomin. Och det är klart, det är en väldigt svår balansgång som de måste hantera här och nu. Men jag ska ta en liten positiv angle innan jag kommer till framtiden. Att vi kan se också att det är inte bara utmaningar och negativa saker som sker, utan det är också mycket positivt. Jakob nämnde teknikutvecklingen som skapar mycket möjligheter. Men vi ser också när vi tittar på första kvartalet i våra företag att leverantörskedjorna, alla de störningar vi har sett under en lång tid, har börjat lätta. Så det är mindre störningar i leverantörskedjorna, vilket leder till bättre effektivitet i företagen. Och vi kan också se när vi tittar både på våra helägda bolag inom Patricia och våra listade bolag, så kan vi se att överlag så har vi rapporterat väldigt starka siffror under inledningen av det här året. Så här och nu så ser det faktiskt ganska bra ut. Men om man då kommer till vad innebär det när vi tittar framåt, så skulle jag nog ändå vilja säga att osäkerheten, det är nästan hemskt att säga, för det är alltid osäkerhet. Men jag skulle nog säga att osäkerheten är större än vanligt. Och det säger jag på grund av att många befarar att vi kommer gå in i en tuffare konjunktur. Men samtidigt så har vi den här oron för inflation och räntor. Så det är väldigt svårt att se hur det här ska spelas ut. Och vi som företagare då, vad fokuserar vi på? Ja, det handlar ju om att jobba nära, stödja bolagen och helt enkelt vara så ödmjuk och säga att vi vet inte vart världen är på väg. Men vi måste vara förberedda på olika scenarier. Att vi har handlingsplaner. Blir det svagare måste vi agera på ett sätt. Blir det fortsatt stark så agerar vi på ett annat sätt. Så att flexibilitet är absolut nyckelordet just nu. Och ligga nära marknaden för att se vad som händer. Mm. Jag försöker titta här om jag ser några händer. Men jag gör... Jo, här har vi flera. Vi börjar med mikrofon nummer ett. Jag heter Bengt Jonasson och jag undrar om vi kan släcka den bländande, irriterande strålkastaren som lyser oss alla i ögonen, så att vi kan gå över till att njuta av föreställningen och årsstämman i övrigt. Så, det är nog så här bra det kan bli med ljuset. Vi försöker självklart att det ska bli så bra som möjligt för er aktieägare som deltar. Jag hoppar till mikrofon nummer 8 på... Här uppe på läktaren. Ja, på läktaren. Olle Åberg heter jag. Investor har ju som ett adelsmärke att vara aktiva ägare i de bolagen som man agerar och som man har som innehav. Men om vi tar exemplet Ericsson så börjar man bli lite tveksam på det aktiva ägandet. Här har man under 2 år har de blivit nekade ansvarsfrihet i styrelsen. Och det är också så att Johan, du sitter väl som ordförande i valberedningen där. Liksom, hur ser planen ut att få lite ordning på Ericsson? För nu verkar de ju mest bedriva någon självskadebeteende där. Johan. Eller Jakob börjar och sen Johan. Jag börjar. Jag sitter ju som många av er vet i styrelsen för Ericsson. Har gjort det i många år. Jag tycker din fråga är oerhört viktig. Nu så att jag ser inte dig därför att jag tittar rakt in i en strålkastare. Jag beklagar att jag inte riktigt connectar. Jag är av den uppfattningen att de problem som vi alla vet är förknippade med Ericsson, bestickning och sådana frågor, det är nummer ett. Det är helt oacceptabelt ur vårt perspektiv. Detta får inte förekomma i våra bolag. Och det är någonting som vi driver aktivt. Inte bara i Ericsson, utan som sagt i andra bolag. Det här var saker som då hände innan Börje Ekholm tillträdde. Vilket den kollektiva median mycket lämpligt har valt att glömma bort. Men så är det. Börje Ekholm och ledningen har sedan hans tillträde arbetat oerhört aktivt på att
adressera den här typen av tillkortakommanden. Att identifiera eventuella tidigare tillkortakommanden. Lämna över information av den karaktären till myndigheter så att man följer alla regler och förordningar. Jag ska inte gå in på hur förhållandet till Department of Justice har utvecklats. Men jag kan konstatera att Department of Justice i de två fall som har skett i sentid där bolaget har blivit bötfällt, då handlar det i bägge fallen om icke-kriminella akter. I bägge fallen så handlar det om att Ericsson har inte lämnat in administrativ information på ett korrekt sätt och i tid. Det har inte att göra med att Ericsson skulle ha begått några felaktigheter i till exempel Irak. Den frågan går längre tillbaka. Jag ska avslutningsvis säga, bara understryka det, att Ericsson gick ut och sa att man kan Uppdrag granskning har ju gjort ett stort nummer av att Ericsson har, de har till och med gått så långt så att de säger att Ericsson har bestuckit, mutat IS. Ericsson gick ut i sin interna rapport, den som Uppdrag granskning använder som underlag, och säger det att det kan vara så att man har bestuckit, men man är inte säker. Det visar sig sen när man arbetat igenom allt här från Ericssons sida sett, de har gjort under 3 år nu, och amerikanska myndigheter har gjort samma sak, så har ingen än så länge kunnat hitta någon information som substantierar det som Uppdrag granskning nu har fastställt som någon form av fakta. Så jag vill understryka, det är historisk information i väldigt hög grad. Börje Ekholm och hans ledning accepterar ingenting av det här utan gör sitt yttersta för att utveckla bolaget. Precis i linje med Investors värdebas. Och det här är ett arbete som fortsätter. Om jag Johan, då bara ska, ansvarsfrihet. Ja, om jag ska lägga till bara några saker då, i och med att jag sitter då som ordförande i nomineringskommittén med uppdraget att se till att Ericsson har den bästa möjliga styrelsen. Jag skulle ändå vilja säga att jag har jobbat på Investor i nästan 3 decennier. Och under alla de här åren, så från tid till annan, så är det bolag som hamnar i lite svåra situationer. Vi har haft ABB, Asbest, vi har haft SEB, tidig finanskris i Sverige, och så vidare. Vi som långsiktiga aktieägare, vi måste se till att försöka ta oss igenom när det är turbulenta tider och se till att vi fortsätter utveckla, och vi kan se i de exempel jag nämner att det har lönat sig. Varför tar jag upp det? Jo, därför att när vi sitter och ska försöka hitta den bästa styrelsen till Ericsson, då gäller det förstås å ena sidan att man har en viss kontinuitet. Det finns mycket kompetens i de som sitter där, och att bara slänga ut alla och in med ett helt nytt gäng, det tror vi helt enkelt vore fel för långsiktigt värdeskapande. Å andra sidan så har vi jobbat väldigt hårt med att hitta nästa ordförande till bolagen, som nu blev Jan Karlsson. Och vi har också jobbat hårt med att hitta personer med den kompetens som vi tycker faktiskt att styrelsen behöver lite mer av. Och ett exempel här är att vi då har tagit in Christy Wyatt i styrelsen i Ericsson. Och hon har då jobbat som vd i 3 softwarebolag i Kalifornien. Bland annat med Enterprise och inom Security. Så hon tror vi kommer kunna bidra mycket på det som nu är Enterprise-satsningen i Ericsson. Så det är helt enkelt, man måste beakta alla de här aspekterna. Och vi försöker hela tiden att se till att vi har de starkast möjliga styrelsen i våra bolag. Och vi tycker vi har en stark styrelse i Ericsson nu. Och det är faktiskt den gemensamma uppfattningen utav alla de 4 största ägarna. Tack. Då tar vi mikrofon nummer 5 såg jag tidigare. Nej? Okej, okay. Då spanar vi mikrofon nummer 1 här. Hej, jag heter Anders L. Dahlman och kommer från Lund. Och vår familj är sedan decennier tillbaka aktieägare och har fått en fantastiskt fin avkastning. Och därför vill jag framföra vårt tack till styrelse och exekutiv ledning. Väldigt duktiga är ni allihopa. Och nu har jag en fråga. Och den gäller inte Electrolux. Den gäller Stora Enso. Stora Enso är Skandinaviens finaste skogsbolag. Och en gång i tiden fanns det i Investors portfölj. Finns det någonting som talar för att Stora Enso kommer tillbaka till Stora Ensos portfölj? Eller finns det något som talar emot det? Stora Enso har en affärsidé
som ligger i tiden. De har en affärsidé som ligger i framtiden. Finns det en möjlighet? Tack. Jag kan börja vid. Sen 2001 så ligger den inte i vår portfölj. Vi har nu bedömt att vi har ett antal områden där vi bedömer på Investor. Vi har en stark kompetens, bra nätverk för att utveckla företag. Och det är inom hälsovårdsområdet, inom industrial technologies, vissa tech, områden inom tech och sen så den finansiella sektorn. Så vi har inga planer på att gå in i skogsindustrin eller pulp and paper igen från Investors sida. Men vi har ju ett systerbolag som är väldigt involverad i Stora Enso, så jag får väl hand over till dig. Nej, men jag kan bara, vi konstaterar att Stora Enso ligger där det ligger och vi hoppas naturligtvis, vi håller helt och hållet med dig. Det är ju ett ledande företag och har en väldigt spännande idé för framtiden. Inte minst då inom hållbarhetssidan. De kan ju idag faktiskt göra nästan genomskinlig plastliknande material fast det kommer ur träfiber. Och det är en fantastisk möjlighet om man kan vidareutveckla alternativa produkter, alternativ till oljebaserade produkter, till exempel ifrån vår skogsråvara. Så det hoppas vi mycket på. Men det ligger som sagt för ett annat bolag. Jag tror inte att vi kommer att se affärer oss emellan. Tack. Då ska vi se. Mikrofon nummer 8 har vi uppe på läktaren. Ja, mitt namn är Knut Stangenberg. Jag skulle fråga om Electrolux. Electrolux har under de sista 10 åren blivit sämre och sämre. Och under hela förra året verkar ha gått med minus. Vad gör ni? Byter ni vd? Byter ni styrelse? Vad händer? När det gäller Electrolux så tycker jag om man tar ett steg tillbaka att de under en längre tid har gjort ett par strategiska bra beslut. Bland annat att man knoppade av Husqvarna som ett framgångsrikt bolag på börsen. Och även den professionella sidan Electrolux Professional och i båda de är vi stora ägare. När det gäller Electrolux bolag som är kvar på börsen nu, konsumentdelen av verksamheten, så är det helt rätt. Utvecklingen under föregående år var inte tillfredsställande. Det beror egentligen på två delar. Den ena är att efterfrågan försvagades i både Europa och USA. Men den andra delen, vilket är värre, är att man helt enkelt har en del ineffektiviteter internt. Vårt fokus som ägare nu, det är att stötta ledningen, stötta den utvecklingen för att få tillbaka lönsamheten. Lönsamheten är prioritet nummer 1, lönsamhet och kassaflöde. Vi brukar tala om stabilitet, lönsamhet och tillväxt. Det måste komma i rätt ordning. Och just nu är det att få ordning på lönsamheten i Electrolux. Vad är det då som behövs åstadkommas för att göra det? Ett, om man har en så kraftigt fallande volym som de har sett så måste man jobba på kostnadssidan. Och där har man ett program för att ta ut 4-5 miljarder kronor under året. Årstakten ska in i nästa år vara på en kostnadsbesparing på ungefär 7 miljarder kronor. Den andra viktiga delen är att man har byggt upp 2 stycken fabriker i USA. Helt enkelt automatisera, modernisera tillverkningen utav de nya produkterna. Och här är det bara att erkänna att starten på det här har inte varit tillräckligt bra. Så det gäller helt enkelt att fasa in de här nya fabrikerna på ett bra sätt. Och den tredje delen, det är, ska man få upp lönsamheten så är det också smart att titta på vissa tillväxt eller vissa intäkter. Och här är det så för Electrolux att deras eftermarknadsaffär är idag ganska begränsad. Men det är också en affär där man tjänar väsentligt mer pengar än på att sälja kylskåp eller spisar. Så därför så har man också en kraftfull plan för att växa den delen. Bakom det här arbetet står vi från Investors sida. Det är fokus just nu. Tack. Då ska vi se. Är det nummer 2 där? Ja, nummer 2. Mikrofon nummer 2. Ja, tack för det, fru ordförande. Jag stryker ett antal frågor och tar upp bolagen här. Ericsson, i alla högtidstal sägs det ju att man har ett absolut nej till bestickning. Ändå är det väl så, enligt min uppfattning, att om man ska bedriva verksamhet i vissa delar av världen krävs det att man accepterar de villkor som gäller.
Det är it's a hard life, så att säga. Och jag undrar för det första, vad kan det här komma att kosta Ericsson när man har hamnat i klorna på det amerikanska justitiedepartementet? Och sen undrar jag, hur kommer lönsamheten för Ericsson sannolikt att utvecklas? Och sen naturligtvis frågan då, det här med att man i ena stunden vägrar styrelsen ansvarsfrihet, i andra stunden omväljer den. Hur reagerar man utomlands på det? Det verkar ju vara en mycket märklig historia. Jag råkade ut för en gång tidigare i Fermenta där då stämman vägrade verkställande direktören Kent Jinghall ansvarsfrihet, men sen satte Rolf Nordström ändå omedelbart tillbaka honom i styrelsen. I motsats till vår ordförande så var väl Rolf Nordström måhända inte riktigt seriös. Hur ser man på det här? Och jag antar att man noterar det här utomlands med höjda ögonbryn, men frågan är hur höjda ögonbryn. Sen undrar jag SAS. Det har man ju nu tröttnat på att pumpa in miljard efter miljard i ett sjunkande plan eller ett sjunkande skepp eller ett plan som håller på att gå ner i backen. Och jag undrar, är det möjligt att rädda SAS? Hur ser framtiden ut? Det sades ju att Lufthansa hade vissa planer på att lägga ett bud, men det verkar att ha svalnat betydligt. Men det finns kanske andra utvägar. Jag har ju vissa kontakter inom flygbranschen. Jag har förstått att overheadkostnaderna i SAS som ligger alldeles för högt. Och man borde ha försökt pressa ner dem långt tidigare. Där har man alltså gör sig skyldig till en allvarlig försummelse enligt min uppfattning. Tack. Tack. Jag kan bara ge tre korta kommentarer, sen ska jag lämna över till Jakob. För det första, så när det gäller korruption och oetiskt beteende, så kan jag bara säga från Investors sida så är vi glasklara. Det är inte att acceptera. Vi har absolut nolltolerans på det, och det är vi klara mot gentemot samtliga bolag. SAS, vi äger inte SAS, så den frågan passar jag på. Och när det gäller att man röstar emot ansvarsfrihet och ändå vill rösta in styrelsen är för mig också motsägelsefullt. Om man röstar in någon i styrelsen, då måste man också visa att man tror på dem. Ericsson då, bestickning, och du frågar om man inte måste ändå betala någonstans ute i världen. Nej, det är helt oacceptabelt. Och jag skulle vilja säga att det är internationell standard idag. Det får inte förekomma. Och det bottnar bland annat i att amerikanerna har infört ett system där de har jurisdiktionen i USA gäller i hela världen. Det betyder att amerikanerna kan så fort du jobbar med amerikanska dollar eller börsnoterade i USA eller ditt företag är börsnoterat i USA, så kan de åtala dig som individ. Det gör att du vågar inte begå en felaktighet någonstans ute i världen, därför att du kan åka dit i USA. Och det här har haft långtgående konsekvenser i att människor förstår att det går inte att hålla på med det här. Och det som Johan just sa är en helt grundläggande värdering hos oss. Det är helt oacceptabelt. Department of Justice Cost, de är ju kända redan. Ericsson har ju dels betalat en tidigare bot för bestickning som går tillbaka till historien. Sen har man betalat en i sammanhanget mindre bot för de här två tillkortakommandena av administrativ karaktär som jag nämnde tidigare. Och därmed, så vitt vi vet, så finns det inga andra kostnader som har att göra med Department of Justice. Ericssons lönsamhet, det har bolaget självt kommenterat på. Man är just nu nere i en svacka därför att den amerikanska volymerna går ner där, som är hög marginal. Medan inte minst Indien och emerging markets ökar, men där är marginalerna lägre. Bolaget är väldigt positiva angående framtiden. Jag skulle vilja, när vi talar om Ericsson, jag glömde bort att säga det tidigare. Alla här inne lever ju i den uppfattningen att Ericsson har inte svarat på frågor. För det har ju media pumpat oss alla fulla med. Sakläget och vad det gäller Department of Justice. Tillbaks till Torvalds fråga.
Sakläget är det att bolaget fick inte lov att göra det för Department of Justice. Det visste media om, men det brydde sig media inte om. Som ni hör så är jag ganska kritisk mot medias sätt att förhålla sig till rapporteringen. Och det här är ju ett fint tillfälle att i alla fall säga det, att bolaget hade inte den frihetsgraden och var därför tvungna att inte svara på alla detaljfrågor som media hade. Frågorna var ju relevanta. Det var ju inte problemet. De var väldigt relevanta. Alla ville ju naturligtvis ha svar på dem. Men bolaget fick inte svara på dem. Idag kan man svara något bättre på dem. Och det gör man också. SAS, ska jag bara avsluta med. Som sagt, det är inte ett bolag som Investor äger. Jag har själv varit engagerad i det i många år. Jag konstaterar att den processen bolaget går igenom just nu, de går igenom en form av konkursförvaltningsförfarande, chapter 11. Tanken är när de kommer ut i andra ändan att det ska vara ett bolag med en ny balansräkning, nya avtal med de anställda och skapa förutsättningar att kunna konkurrera på lika villkor med andra flygbolag. Då ska vi se, är det mikrofon nummer 6 här borta? Annette Rogers, jag har de senaste 3 åren bott i Kina, så jag är lite nyfiken på vad ni ser för utmaningar och möjligheter där för era bolag. Mm. Det här kanske något som ni båda vill svara på. Ja, nej, men vad vi ser, det skiljer sig förstås väldigt mycket åt vilka bolag och vilka branscher man befinner sig i. Men om vi tittar på de stora globala bolagen vi har som är stora där nere, till exempel ABB och Atlas Copco och den typen av bolag, så ser vi nu att vi har sett en återhämtning efter pandemin när de har lättat upp. Det är det vi ser i korta perspektivet. Och sen så ser vi en viktig strukturell fråga. Och det är förstås kopplat till hur man ska strukturera hela sin värdekedja i företagen. Och här kan jag säga att man ser i många fall att bolagen kommer att regionalisera sina verksamheter mer. Det vill säga bolagen investerar ganska kraftfullt nu i till exempel USA för de kunder man har där. Men man investerar också betydande belopp i Kina. Så att man gör helt enkelt både och. Och då kan man fråga vad leder det här till? Är globaliseringen död? Brukar oftast frågan komma. Det tror inte jag personligen alls att den är, utan vi kommer fortsätta att handla globalt. Men däremot så ser vi en ökad regionalisering, för man vill helt enkelt skapa ökad resiliens, motståndskraft i det här. Till det kommer att genom att vara lite mer regional så skapar man också förstås också ett bättre klimatavtryck för samhället. Så det är det vi ser just nu. Om jag tittar på frågan lite från ett annat perspektiv, så hela Kina-frågan blir ju egentligen en fråga om USA och Kina. Hela geopolitiken. Där ju det amerikanska, USA har bestämt sig för att Kina är ett hot. Dels säkerhetspolitiskt, det kan vi lägga åt sidan, men också ekonomiskt. Att Kina genom att vara framgångsrika ekonomiskt blir en utmanare till USAs ledarskap i världen. Det betyder att vi idag har en polaritet i världen. Vi har 2 starka krafter. För mig som då ställs emot varandra. Det är väl 2 reflektioner. Det ena är att EU... Och vi är ju faktiskt EU-beroende. EU är oerhört angeläget för oss i Sverige. Behöver hitta sin roll gentemot Kina. Och jag är där av den uppfattningen att till skillnad mot USA som idag fjärmar sig, så är jag av den uppfattningen att vi måste hitta ett sätt att umgås med Kina. Att ha en dialog med Kina trots de till kortakommande som finns i det landet vad det gäller human rights och vad det gäller att behandla utländska bolag med lika villkor som kinesiska bolag, vilket vissa pekar på är ett problem. EU behöver hitta den rollen. Tillbaks till det Johan pekade på, individuella bolag måste hitta sitt sätt att arbeta. Och jag tycker att det är angeläget. Kina håller på att bli världens största ekonomi. Vi är beroende av dem. De är beroende av oss. Vi måste någonstans hitta
ett sätt att kunna umgås med varandra. Och det betyder nog att vi kommer att liksom behandla östra Asien på ett sätt, Europa och liksom den delen av världen på ett sätt och det Amerikas på ett sätt. Lite beroende på lokala kulturer, geopolitiska förutsättningar etc. Och det här är ju, som jag sa inledningsvis, en av de riktigt, riktigt stora förändringarna som världen går igenom idag och som vi är i företagande har att förhålla oss till och ta hänsyn till när vi arbetar framåt, som just gör det ganska komplicerat. Då ska vi se, vi har många som vill ställa frågor. Vi tar mikrofon nummer två. Hej, Oskar Andemo. AI och ChatGPT förändrar ju väldigt mycket hur vi jobbar. Och jag pratade med en programmerare häromdagen som sa att han kunde 3x sin produktivitet med ChatGPT. Så som småföretagare så är det här ganska enkelt att implementera. Men hur gör ni i de stora bolagen för att implementera sånt här? Och sen allmänt om AI, hur ser ni på det? Jag skulle säga att de två globala trender som vi ser just nu, det är hela klimatomställningen och hela teknikomställningen. Och jag skulle säga att om man börjar i den ändan, oavsett om det är små eller stora bolag, så finns det oerhört mycket mer att göra. Bara att hantera all data som många företag idag kan samla in är en gigantisk uppgift. Och det finns mycket mer att göra bara på den delen, bara datahantering. Sen har du hela teknikmöjligheten att ta fram produkter som är mer smarta till kund. Och sen har du hela uppkopplingen av produkterna som kan förbättra ditt serviceerbjudande. I det här ligger ju det som du tar upp nu med ChatGPT som kommer som nästa steg här. Där är man fortfarande i många industribolag i en väldigt tidig fas. Men det är klart att det finns mycket olika teknologier. Det här är en av dem. Men jag skulle mer se det ur mitt perspektiv i alla fall att teknologisidan som helhet, där finns det mycket mer att göra. Och många bolag har kommit en bit på vägen, men jag skulle säga att alla bolag har mycket mer att göra. Och här är det viktigt att vi som ägare stödjer våra företag och fortsätta satsa betydande belopp inom det här viktiga området. Vad vi försöker göra i linje med det Johan pekar på är att gentemot de individuella bolagen, vi talar om framtidssäkring, future proofing. Vi talar om just de här två huvudfrågorna. Vi talar om hållbarhetsfrågan som är så fundamental att de individuella bolagen verkligen driver det. Och sen digitalisering, snedsträck. AI, artificiell intelligens. Därför att det är viktigt för det individuella bolaget att tillgodogöra sig kunskap. Men också det förhålla sig till konkurrenterna. Därför de håller naturligtvis på att ta till sig det här också. Alltså vikten av att det individuella bolaget hela tiden ligger på framkant av utvecklingskurvan. Vi gör det genom... Dels har vi våra allmänna dialoger med företagen och via våra styrelserepresentanter försöker vi lyfta upp den här frågan. Sen har vi direkta dialoger med ordförande och vd några gånger om året som är lite mer fokuserat. Då har det här blivit den kanske enskilt viktigaste frågan som vi lyfter upp just nu. Och jag vill gärna understryka att det här med hållbarhet, det kan vi alla ta till oss. Det är ganska greppbart. Och därför så har det visat sig vara ganska lätt att få stor acceptans ut i företagen för att ta tag i de här frågorna. När det kommer till digitalisering, när det kommer till artificiell intelligens, då är det mycket mer komplicerat. Därför att det är mer komplicerat. De flesta av oss som sitter här inne är inte mjukvaru, är inte programmerare. Om det hade suttit ett gäng 20-åringar här så hade ganska många varit det. Kunskapen hos unga människor är hög. Kunskapen hos oss som är lite äldre är väsentligt lägre. Och det är naturligtvis samma sak ute i företagen. Det är färre människor som kan det här. Och därför är det svårare att få genomslag. Alla förstår vikten. Men sen gäller det att få liksom verkstad av det hela också. Det är en stor utmaning i sig. Och det försöker vi jobba på genom att lyfta frågan hela tiden. Kanske bara ett tillägg till det. Huvudarbete som Jakob säger förstås och driver i varje enskilt bolag. Men vi har också en stor fördel på Investor. Vi har ju vad vi brukar säga non-competing businesses. Våra företag konkurrerar inte med varandra. Vi äger inte Epiroc och Sandvik för att ta ett väldigt enkelt exempel.
Och det är en stor fördel, för det gör ju att vi kan samla nyckelpersoner i våra företag och låta dem utbyta erfarenheter på de här viktiga områdena, vare sig det är hållbarhet, teknikomställning eller för den delen Kina. Och här har vi ganska många forum. Vi brukar till exempel är med i hållbarhetsforum med alla våra bolag. Jakob och jag bjuder in ordföranden 2 gånger om året i alla våra bolag, och där diskuterar vi viktiga områden. Till exempel Kina har varit uppe som ett topic där vi faktiskt kan dela med oss erfarenheter och ta upp viktiga frågeställningar. Så det är en viktig del i vår affärsmodell som ägare. Vi inser att vi kan inte allting på Investor, men det finns många bolag som har mycket erfarenhet, och där kan vi helt enkelt lära av varandra. Mikrofon nummer 5. Mats Broman heter jag, och jag har en fråga rörande den ganska obehagliga utveckling man ser med amerikanska rådgivningsbyråer som då uppmanar sina storägande företag som köper in sig i svenska bolag, där de uppmanar dem att använda instrumentet att inte ge ansvarsfrihet, för att man vill slå sönder ägarstrukturen därmed att A- och B-aktier. Ja. Och där tycker jag känns väldigt obehagligt, för att det är en del av Sveriges, vad ska man säga, levnadsvillkor för att ha utvecklat de fina företag som vi har i Sverige. Att man har kunnat ta in aktiekapital men att bibehålla ägarstrukturen och verksamhetsstyrningen. Har ni någon reaktion på det här, hur ni tänker agera för att förekomma den här obehagliga utvecklingen man ser? Och nästan skulle jag vilja säga att man missbrukar vår lagstiftning med att man kan med 10% röstetal slå sönder en struktur och kan jag säga nästan terrorisera med att man inte ger ansvarsfrihet på grund av bara sådana ganska så abstrakta skäl. Jakob, det här tog ju du upp i ditt ordförandeord i årsredovisningen också, så du kanske vill börja med att kommentera. Om jag får börja med att svara på din fråga, och Johan kanske kan säga lite om ansvarsfriheten. Vi ska backa ett steg. Det är alltså en amerikansk organisation som heter ISS. De är rådgivare till kapitalägare, till pensionsfonder och sånt som inte sitter i Sverige. Och så ger de råd hur de här förvaltarna ska rösta på till exempel Investors bolagsstämma. Då har de sagt att om Investor har A- och B-aktier, eller ett bolag som har A- och B-aktier, där ska man inte rösta för ansvarsfrihet för individuella styrelsemedlemmar. Därför att man, ISS, tycker att A- och B-aktier är någonting dåligt. Då skulle jag backa och bara säga det. Det faktum att vi har rösträttsdifferentiering, vissa aktier har en, andra har 10 röster, det är ju baserat på att aktieägarna, det bottnar i kontraktsfrihet. Alltså att alla aktieägare har kommit överens om att det ska vara en skillnad mellan olika aktier. Alla har fått vara med och rösta och godkänt och skrivit under. Det är en ganska fundamental legal princip, och den kanske man just vill använda när ett företag startas och entreprenören vill behålla kontrollen men behöver få in kapital. Han vill behålla rösträttskontrollen, och det har väl varit fallet i ett antal sammanhang i Sverige. Vi tycker då ifrån Investors sida sett att det är principiellt förkastligt, det här förslaget, därför att man skulle bryta mot ett ingånget avtal. ISS vill att vi bryter mot det avtalet därför att de tycker illa om rösträttsdifferentiering. Och det kommer vi att driva. Det gör vi bland annat med andra organisationer i Sverige som har liknande intressen, andra investmentbolag, Svenskt Näringsliv. Vi jobbar mot den politiska strukturen. Det har vi hållit på med 20 år, och nu har det liksom lyfts upp ytterligare en gång tack vare ISS. Men Johan, ett ord om ansvarsfriheten.
Ja, först kan jag bara understryka att ingen idé att spara på orden här. Det är ett fruktansvärt dåligt förslag. Och om man går tillbaka till ansvarsfrihet, vilket är ett oerhört, som du säger, viktigt minoritetsskydd i svensk äga, i den svenska ägarmodellen. Det handlar om att ägarna ska kunna, om det finns grund för skadeståndskrav mot en styrelse som har misskött sig, så ska man alltså kunna rösta mot ansvarsfrihet. Att då säga att bara för att ett bolag har A- och B-aktier så kan man rösta mot ansvarsfrihet är ju faktiskt helt vansinnigt. Det finns ju inte ens grund för skadeståndskrav. Det som gör det hela än värre tycker jag är att man håller en styrelse ansvarig för en fråga som de inte råder över. Huruvida det är A- och B-aktier är ju faktiskt en fråga för aktieägarna. Det är ju ett kontrakt mellan aktieägarna. Så det är ett så dåligt förslag så att det inte är klokt. Tiden börjar rinna iväg här, men vi tar i alla fall en fråga till, nummer 3. Ja, hej, Bo Olsson heter jag. Jag har haft nöjet att ställa några frågor. 2015 hade jag en fråga till Johan. Bland annat om vad man gör åt Electrolux. För nu händer det ju saker, har jag förstått, i Electrolux. Jag hade ju då jobbat i Kina under flera år åt det här möbelföretaget som börjar på I och slutar på A. Och sett vilken utveckling de hade på sina alltså hushållskomponenter. Och nu börjar ju verkligheten komma ikapp här, tror jag. Och det är dags att sälja delar av Electrolux och fylla på kassan kanske. Ja, jag kan bara kommentera som jag sa tidigare att just nu så är vårt fokus, 100%iga fokus, att jobba tillsammans och stödja styrelse och ledning med att få upp lönsamheten. Det tror vi är bästa sättet nu att få upp värdeskapandet i bolaget. Där ligger allt vårt fokus här och nu. Vi tar en sista fråga uppifrån läktaren nummer 8. Tack så mycket. Sverre Linton, Aktiespararna. Så jag får väl tacka för att jag fick den sista frågan. Många har varit inne på det, men det har ju, Electrolux har ju varit ryktenas bolag de senaste dagarna. Men för 1,5-2 år sedan så kom det ett bud på ett annat innehav, nämligen Sobi, som budet föll, men Investor var snabbt ute och ställde sig bakom budet. Därför undrar jag hur man ser på Sobi idag. Är det ett långsiktigt innehav eller väntar man bara på nästa friare? Tack. Vi var väldigt klara, tack för frågan. Vi var väldigt klara i samband med att budet föll. Att man kan inte vara lite mitt emellan. Vi sa direkt då, nu kommer vi ta huvudägaransvar för det här och utveckla bolaget med full kraft. Och det är det vi gör. Och jag måste säga att jag är glad att se över den utvecklingen under ledning av Guido. Och nu nya styrelseordförande Bo Jasper Håkan tidigare. Där man har lyckats på ett väldigt bra sätt utveckla den viktiga basverksamheten hemofili och samtidigt växa ett antal tillväxtprodukter och till det hela tiden utveckla hela produktfloran i bolaget, så att vi är nöjda med utvecklingen i Sobi. Tack. Det är så att strax ska nu vår formella stämma inledas om en sådär 13 minuter. Så att som vanligt vill vi tacka er för spänsten i frågor, variationen i frågor. Och jag tänkte be Jakob och Johan några korta sista ord till våra aktieägare. Nej, men jag skulle vilja säga precis det som jag sa inledningsvis, att det är väldigt roligt att det är så många som väljer att komma hit. Det betyder mycket för oss. Jag tror väldigt mycket på den här personliga kontakten och att, det är, att ett aktieägande är på individnivå är någonting som vi uppskattar. Vi är idag Sveriges mest ägda bolag, 540 000 aktieägare. Ni är bara en liten bråkdel av alla dessa människor. Men vi har ju uppenbarligen blivit populära lite av en folkaktie. Och det, jag måste erkänna, det är vi väldigt stolta över. Med den portfölj av fina bolag som på så många sätt representerar Sverige. Så tack för att ni är här. Ja.
Tack så hemskt mycket och tack också till er som har följt oss digitalt. Vi tar nu en kort paus. 15.00 börjar stämman och för er som är här inne kanske finns det något gott att äta i påsarna. Tack så mycket.